Jag hade ju 2,20 Fuck face upp på det. Är du Per Jansson? Ja! Ja! Vad gör du där borta, Henke? Jag håller på att filma lite! Jag håller på att filma som en möp! Henke, vad fan! Henke! Henke! Hörra, vakna nu! Men tänd lampan då! Ge honom en tål! Nej, han har nog fått mer än vad han behöver nog inte mer ikväll. Jävlar vad löst det var.